Nö. Nej, du duckade ner. Du ska ha ett ansikte av, men du duckade. Det tog väldigt lätt här. Ja. Jag ska väl ha stora ansikten. Thank you.
vänta bara. Jag försökte hålla balansen men ska jag glida. Okej. Det var inget fäste på. Nej, det är ganska dåligt här kan jag också säga. Jag har fått det ännu värre. Jag glänsade av för den tog inte han. Oj vad hårt det var vi. Där. Jag har börjat skjuta. Jag tror att du vill nå långt. Ja, för du går om lite osäker på. Du är ganska snabb bakåt. Ja. Så du vill räcka till den där. För den var mycket, mycket bättre. Nej, yeah. Samma tanke. Bra Roger. Jag ska sitta där. Jo, det är gott. Jättebra. Sitter bra? Ja. Jag försökte mest bara lyfta upp alla dina prylar. Okej. Okay. För tanken var massa hot. Ja. Gå ner där så att... Ja. Ja, alltså någonting kändes där uppe så jag tror att det var inte... Men du är färdig väldigt svårt att känna. Ja. Ja, det var mest bara jag försökte upp dina prylar. Ja, det var någonting som fel här. Lyckligt att parera mot toppen, jag tror du skulle planera över. Men där hade du bättre riktning på pinnen. Ja. Men det är den jag löpte. Okay. Någon har tagit på knapp.
det tänker jag. Jag tänker när man talar så folk rör sig när man skiter. Ja, jag tror jag är dyngslut. Vad säger du? Jag är dyngslut, säger jag. Okej, ska vi köra ett par stycken. Ja, då. Ja, nu. Nu tog du med båda armarna. Du har lyckats haga armen nu. Grattis, Erik. Alltså jag måste ju jaga den jävla prylen. Det var inte jättehård, men... Åh, ben! Får du jospa dig här nere? Gick det bra? Ja. Alltså, får du jospa dig här nere? Och jag har inga svårare skydd, de ligger i väskan. Hemma. De är bra att ha. Ja. På sig. Det är inte en fotbollsskydd som är helt jobbigt att få. Ja. Men det är svårt, alltså jag glider upp det samma här. Men jag såg att det är svårt. Det är bra. Jag undrar om vi ska bryta nu när vi blir så hårt. Jag tror det. Det börjar bara vara is här nu. Ja, jo. Det är bra.